Cheese lagan. Hi, Donald Vlogg. Punta. Donald Vlogg ni Tom. Thailand. Yeah, say Thailand. What the heck, dumb bitch? Kiss him on the little bitch. Ah! Danny! About the Wundra. What the heck? Oh my god! Hundra Elba, Hundra Canton, Hundra Hector, Hundra Hutton, Hundra Ton, Hundra Nitton, Hundra Shig, Hundra Shigian, Hundra Shigit 4, Hundra Shigit 3, Hundra Shigit 4, Hundra Shigit 5, Hundra Shigit 6. Nej, jag är inte så assistent riktigt. Det är inte så här. Tror jag. Sen. Vet du? Inte nota sin anus. Inte min lösa. Lägg av sig där. Just där. Just där. Och kom. Just mamma. Just där. Oh, sister, thank you all here, and welcome back to another fun video. Okay. Mini. Sister, sister. Kommer vloggen, den är bara 428 sekunder. Thank you.
Så du så den där, det var en hacker bara. Du var så. Du var en man, man, du. Mamma ska hjälpa till. Mamma! Mamma! Hej då, vloggen!